allihopa! Idag är det min födelsedag. Jag tänkte tacka för alla fina kommentarer, allting som alla skriver på Facebook och Instagram och ja, överallt hela tiden som följer mig och så vidare. Det är jätteroligt. Och ja, idag så börjar man ju tänka så här, jag blir äldre och vad som har hänt och hur lång tid man har haft kontakt med vänner och liksom, ja, jag bor här nu på landet istället för stan och ja, det är så mycket fantastiska saker som händer hela tiden. Den här veckan har jag gjort första veckan på Charlottenberg köpcenter som koordinator och ja, det känns helt fantastiskt att jag har fått ett sånt roligt och kul jobb och att första veckan har gått så himla bra. Och nästa vecka blir ännu mer spännande. Då ska det vara tjejkväll. Ja, ni förstår. Det kommer vara massa roliga saker som händer. Och ja, börja fixa det sista inför eventet. Med massa goodiebags och grejer. Så det blir roligt. Ja, och idag så kommer jag ta det ganska lugnt och fint. För eftersom det är min födelsedag. Och imorgon så kommer alla mina härliga goa vänner. Som jag har känt hur länge som helst. Från Vänersborg och Trollhättan och Göteborg. Så det blir jätteroligt. Men tanken var att jag skulle säga tack för alla kommentarer istället för att skriva på Facebook, så tänkte jag spela in istället. Så tack så mycket. Ha en underbart fin dag. Det ska jag ha. Hejdå.